tredje avsnittet av Moderaterna i Tyresös serie Fredrik-faktorn. Det är jag som är Fredrik Savestål, kommunstyrelsens ordförande i Tyresö. Idag tänkte jag prata om två olika saker och jag ska börja med en positiv och god nyhet. Det är ett av många vallöften som Moderaterna och Alliansen här i Tyresö har uppfyllt de senaste åren. Den här gången handlar det om förskolan. För några år sedan bestämde vi oss för att vi skulle ta tag i de stora och växande barngrupperna som fanns inom förskolan. På många håll i Sverige har vi sett hur det har blivit fler och fler barn i barngrupperna i förskolan. Det är något som många har varit kritiska till och vi bestämde oss för att vi ska prioritera den frågan och se till att minska barngruppernas storlek i Tyresö. Genom ett medvetet och målinriktat arbete har vi också lyckats. När detta mäts och följs upp av Skolverket så kan vi nu se att snittet i Tyresö är nere på samma som det är i hela Sverige och vi är bättre än snittet för kommunerna i Stockholms län. För några år sedan så var det ungefär 19 barn i varje grupp, nu är vi nere i strax under 16 barn per grupp. Det har vi kunnat göra därför att vi har prioriterat att bygga nya avdelningar, utöka antalet förskoleplatser och jobba med kvalitet. Mindre barngrupper i förskolan betyder bättre arbetsmiljö för barnen, bättre arbetsmiljö för personalen, tryggare miljö och tryggare förskola för alla inblandade parter, barn, personal och föräldrar. Vi kommer att fortsätta jobba för hög kvalitet och stor valfrihet i förskolan under nästa mandatperiod. Och vi kommer att bygga nya förskolor och öppna nya avdelningar så att vi kan fortsätta ha små barngrupper och ligga bland de bättre kommunerna i Sverige på det området. Det kan du räkna med när du röstar på Moderaterna. Det andra jag vill ta upp är en fråga som kommer att vara väldigt viktig i årets val och det rör tryggheten. Vi vet från undersökningar som görs både nationellt och lokalt att människor upplever en ökad otrygghet. Det duger inte. Moderaterna är partiet för lag och ordning. Vi har nu också störst förtroende bland väljarna när det gäller trygghetsfrågorna och lag- och ordningsfrågorna. Det ska vi jobba hårt för att förtjäna ditt förtroende. Vi har många förslag hur vi ska komma till bukt med otryggheten i hela landet. Det handlar om fler poliser, det handlar om skärpta straff, det handlar om en ny polisledning, det handlar om bättre polislöner, det handlar om kameraövervakning, det handlar om trygghetsinsatser på gator och torg som gör att du och jag och alla andra laglydiga medborgare kan leva och ha en bra vardag utan att påverkas av att det finns brottslighet. För brottsligheten ska minska, gängkriminaliteten ska bekämpas. Det är Moderaterna som är partiet som driver detta och kan få det att hända. Här i Tyresö gör vi också naturligtvis trygghetsundersökningar och därför vet vi att det finns en ökad otrygghet även här. Det betyder inte nödvändigtvis att vi har väldigt stora problem med kriminalitet, men det finns en hel del att jobba med. Det är något vi moderater tar på stort allvar. De trygghetsundersökningar vi har gjort här i Tyresö visar att det finns ett antal platser i kommunen som människor upplever som mer otrygga än andra. Det är bussterminalen här i Tyresö centrum. Det är Graningsringens torg, det är Alléplan i Trollbäcken och det är Strandtorget i Tyresö strand. De platserna måste vi fokusera på att göra tryggare för människor som bor i Tyresö. Och vi moderater har lagt en lång rad förslag som kommunen nu jobbar för att förverkliga. Det handlar om att pröva mer kameraövervakning. Det handlar om att använda det vaktbolag som kommunen har för att patrullera runt och agera och verka i synligt och öppet för att skapa mer trygghet. Det handlar om att skapa tryggare utemiljöer genom att till exempel förbättra belysning, jobba med tryggare gångtunnlar, jobba med att klippa buskar och träd och så vidare så att människor kan röra sig fritt ute i våra bostadsområden utan att känna en oro över vad som finns runt hörnet eller vad som göms i mörkret. Dessutom så ligger vi hårt på polisen här i området för att få dem att göra sin del av arbetet. Vi vet ju att vi behöver en ny regering för fler poliser och bättre polisverksamhet. Men polisen här i vårt område har lovat vår kommun att de ska vara mer synliga och hjälpa till att tydligt bekämpa otryggheten i Tyresö. Det här är en viktig fråga för oss moderater och vi kommer att jobba hårt med det under det här året och vi kommer att jobba hårt med det under kommande mandatperiod. Det kan du lita på. Med det vill jag tacka dig för att du har tittat på det här tredje avsnittet av Moderaterna i Tyresö serie Fredrik-faktorn. Vi ses nästa gång.